Jämställdhetsmyndigheten gjorde en genomgång av kvinnors representation i alla världens parlament. Topp fem på deras lista har vi då tre diktaturer. Det handlar om Rwanda, Kuba och Arabemiraterna. En som har reagerat starkt på detta är Martin Kinnunen som är riksdagsledamot för Sverigedemokraterna. Välkommen Martin. Tack så mycket. Vad reagerar du på här? Alltså, vi har ju en onödig myndighet som inte behövs, som regeringen har inrättat av plakatpolitiska skäl. Och nu tycker de att de måste ha någonting att göra, så då har de fixat en topplista. Och där har man stoppat då diktaturstater, men rimligtvis borde ju en jämställdhetsmyndighet förstå att har man inte fria val, då måste ju jämställdheten ha enorma brister rimligtvis. Så att det är ju en... Jag förstår det helt enkelt inte. Men kan du förklara lite mer vad du menar med det här med att fria val leder till, ja, de här, till andra resultat helt enkelt? Kan du förklara det lite mer? Ja, en förutsättning för jämställdhet måste rimligtvis vara rättvisa, proportionerliga val på något sätt. Så att människor har rätt att få representation i parlamenten. Men det myndigheten gör nu är att sända ut en signal om att demokrati och mänskliga fri- och rättigheter, det är inte det viktigaste, utan det viktigaste är att det är så många kvinnor som möjligt som sitter på stolarna i parlamenten, oavsett det är ett låtsas parlament eller inte. Och det känns ytterst oseriöst, tycker jag. Så du menar att de på något sätt menar att representation är ändå som spelar roll och allt det andra spelar inte någon roll på ett sätt, eller? Ja, det är den här plakatpolitiska synen på jämställdhet, att det handlar bara om siffror, och nu spelar det ingen roll om det är en islamistisk diktatur eller inte heller, utan det blir löjeväckande på något sätt. Sen var det ju massor av fel i den här bilden som de skickade ut också, de blandade svenska och engelska och så vidare. Vad säger det här då om jämställdhetsmyndigheten? Säger det någonting om deras värderingar och så? Jag tror att det säger väldigt mycket om hur vänstern ser på jämställdhet och vad det är som är viktigt. Och det är också mycket det som den här myndigheten sysslar med. Det är ju jämställdhetsintegreringen på våra universitet och högskolor exempelvis och sådana saker. Det handlar ju inte om att skapa en bättre situation för människor i Sverige, utan det är ju just det här vänsterperspektivet där det är... Ja, så du menar att vänsterns perspektiv dominerar i den här myndigheten och jämställdhetsmyndigheten? Ja, det är ju uppenbart att det är så. Det här är ju en myndighet som också delar partierna i riksdagen. Det är ju vänsterliberala partierna vill ha myndigheten, och resterande del av riksdagen tycker att den är slöseri på pengar, eftersom det finns andra myndigheter som kan ta fram rapporter och granska jämställdheten. Mm. Och jämställdhetsintegreringen på landets universitet och högskolor, den borde ju överhuvudtaget inte ens genomföras, eftersom det finns ingenting som tyder på att den leder till mer jämställdhet, utan det är snarare utbildningen som blir lidande. Mm. Ja, så vi fortsätter att se vänsterideologi infiltrera sig i jämställdhetsmyndigheten. Tack så jättemycket Martin för att kunna vara med mig och kommentera detta idag. Och tack allihopa för att ni tittade på Riks.